Grattis Sara. Sara Sjöström som har fått ett annat fint pris också som tillkännagjordes redan i december men som delades ut här ikväll. Det handlar om Svenska Dagbladets Bragdguld. Och så här såg det ut när hon fick ta emot medaljen tidigare idag. De förväntningarna som Sara hade på sig och den bragden hon gjorde när hon tog 2 VM-guld. Hon har skrivit in sig i historien att bli den första simmaren som tog 2 guld vid ett långbane-VM. Och det var också det som vi i juryn tog fasta på. För i motiveringen för explosiv viljekraft, dubbla världsrekord och en historisk guldkavalkad. Ett stort grattis. Välkommen upp på scenen Svenska Dagbladets bragdmedaljör 2015, Sara Sjöström. Tack så jättemycket för det här bragdguldet. Det är en stor ära och det var riktigt häftigt att få ta emot eller få veta att jag skulle få bragdguldet. Det var dagen innan EM skulle börja och då blev det 4 till medaljer efter det också, så det var väldigt inspirerande. Och jag ska göra allt jag kan för att kanske stå här nästa år igen. Tack så jättemycket.